I tider av kriser så kommer vi ofta i kontakt med djupare och större livsfrågor. Och om du ser på det här och inte känner Jesus än, men under den här pandemin så har en längtan växt hos dig efter mer och efter Gud. Så vill jag säga till dig att jag tror att Gud har väckt den här längtan för att han längtar efter dig. Han längtar efter en nära relation med dig. Och det finns massa luften i Bibeln att när vi söker Gud helhjärtat så kommer vi också finna honom. I Jakobsbrevet 4:8 står det: närma er Gud så ska han närma sig er. Så jag vill bara uppmuntra att ta den här längtan på allvar. Att du kan ta steg och söka honom genom att bara be till Jesus i ditt rum. Kanske leta fram en gammal bibel som står någonstans och läsa i den. Du kan söka upp om det finns någon kyrka eller församling som du kan besöka. Jag ber för dig. Tack Jesus att du väcker längtan efter dig, för att du längtar efter oss. Och vi bara ber för de som längtar efter dig just nu, att du skulle ge dem nåd att ta steg och söka dig och finna dig. I Jesu namn. Amen. Thank you.